Kristina och jag jobbar som bibliotekarie på Stadsbiblioteket i Lund. Och jag heter Karin och jag jobbar också som bibliotekarie på Stadsbiblioteket i Lund. Just nu har vi en tjänst som heter Takeaway på Folkbiblioteken i Lund. Det innebär att du kan ringa till oss och få upp till 5 böcker nerpackade och sedan kan ni komma till biblioteket och hämta kassen utanför så ni slipper gå in. Alla uppgifter om detta finns på vår hemsida. Ja, och nu ska vi ge lite boktips på böcker som man exempelvis skulle kunna packa ner i de här kassarna. Ja. Och jag ska börja, de böckerna jag tipsar om kommer vara lite inom spänningsgenren. Och jag kommer börja tipsa om, det är 2 böcker men det är liksom samma författare. Och den första boken är Försvunnen. Båda de här böckerna utspelar sig i Skåne, så det är mycket igenkänning. Polisgruppen som jobbar med cold case-fall utgår från Malmö, så det är det i Malmö man befinner sig. Och i den första så är man ute på Österlen, där det är man utgår från ett cold case-fall med en flicka som försvann för 16 år sedan. Och samtidigt så är det en serievåldtäktsman som härjar och man kan hitta paralleller mellan de 2 fallen. Mm. Huvudpersonen heter Tess Hjalmarsson, så det är henne man följer, och hennes kollega Marie Erling, och de är med i båda böckerna. Och i den här andra boken så är det en känd konstnär som hittas död ute vid Stens huvud. Och där hittar man någon väldigt konstig lera som inte alls hör hemma där. Och då hittar man paralleller till ett fall med en ung pianist som blev påkörd för 15 år sedan och dog. Och det blev aldrig löst. Och Tina Fränstedt har jobbat som kriminalreporter, så hon har liksom koll på hur det funkar, eller man ska säga. Och hon utgår, i båda de här så utgår hon från verkliga fall, men samtidigt så vränger hon ju det till en helt egen historia. Jag tycker de är väldigt bra och spännande. Men de är jättespännande. Mm. Jag har då valt ett lite mer övergripande 80-talstema. Första boken här heter Lila Hibiscus, skriven av Chimamanda Ngozi Adichie. Den här boken handlar om Kambili, som är en tonårsflicka i Nigeria. Och det är precis efter det har varit inbördeskrig och det har blivit självständigt Nigeria. Hon växer upp i en väldigt förmögen familj där pappan i familjen är jätterespekterad i hela byn och i samhället. Jätte kristen. Men bakom lyckta dörrar så är han en tyrann och han misshandlar sin fru och sina barn. Och verkligen styr deras handlingar in i minsta detalj. Men sen så börjar hon få mer kontakt med sin faster. Fastern är väldigt frisinnad och öppen och glad. Och genom då umgänge med sin faster och hennes kusin och sina kusiner så får hon då en inblick i att en annan värld och att världen kanske inte är lika svartvitt som hon har växt upp med. Jag rekommenderar den här verkligen. Man får en inblick både i en kultur som man kanske inte vet jättemycket om och en tid som är svunnen men kanske ganska nära ändå. Ja, då ska vi röra oss lite mer i närmiljö gentemot Kristinas. För nu tar vi oss till Malmö. Och detta är en historisk roman som utspelar sig i Malmö på 50-talet. Mm. Seth Mattsson, han har en längre serie där denna faktiskt är en del. Jag brukar alltid rekommendera när man läser deckarserier att man ska börja från början. Det är viktigt. Men här skulle jag säga att det funkar lite på vad man vill ta sig in. Och Mattsson är fantastiskt bra på miljöskildringar. När man läser hans böcker så känns det som att man går runt i Malmö tillsammans med hans huvudperson som är polismannen Douglas Palm. Han är med i samtliga av böckerna. Och här i den här boken just så är det att det är en man som anmäls saknad och han är en militär med insyn i det svenska luftvärnet. Så först är man orolig att det rör sig om en spionhistoria. Men sen kort därefter så hittas den här mannen mördad i sin lägenhet. Och då börjar man förstå att det handlar om någonting annat. Och som läsare så förstår man, tycker jag, ganska snabbt att det handlar om att mannen är homosexuell. Och det, jag tycker Mattsson skildrar det väldigt snyggt, att
utredarna förstår ju det till slut också, men att det finns under den här tiden någon slags trångsynthet och hat mot homosexuella, vilket gör att det går liksom inte att ställa de frågorna som hade behövt ställas innan man vet svaret nästan. Det är svårt att sätta ord på, men han gör det väldigt bra. Han gör det mycket bättre än vad jag gör det. Men alla hans böcker är väldigt bra. Så samtliga av böckerna vill jag rekommendera. Nästa bok på tema 80-tal här, det är Ögonblicket av Douglas Kennedy. Det utspelar sig både i början på 2000-talet men även på 80-talet, så det är tillbakablickar. Det handlar om huvudpersonen Thomas som hade en passionerad kärleksaffär med en tysk kvinna mitt i kalla krigets Berlin. Så han befann sig alltså i Västtyskland under den här tumulta tiden och blir hals över huvud förälskad i en kvinna som heter Petra Düssmann. Problemet är bara att hon är avhoppare från DDR, från Östtyskland, och har då flytt till väst. Men det kom ju inte utan ett pris, så att säga. För den här kärleksaffären blir inte så pass lättsam som han hade först tänkt det. Jag vill inte säga för mycket för jag känner att jag avslöjar lite då, men den är väldigt, om man tycker om kärlekshistorier, vardagsskildringar och ofta mot en politisk bakgrund, så är detta ett toppenval. Ja, nu ska vi röra oss till Island. Det är dags för en annan spänningsroman. Detta är då Mörkret vet, den senaste från Arnaldur Indridason. Och här hittar en turistgrupp en nedfrusen kropp i en spricka i en glaciär. Och det visar sig att det är en man som försvann för 30 år sedan. Vår huvudperson är en pensionerad kriminalkommissarie som heter Konrad, och han blir informerad om det här fallet, för det var nämligen han som undersökte det när mannen försvann, men lyckades ju aldrig lösa det. Den som var huvudmisstänkt blev aldrig dömd för det, för man hade brist på bevis, och han har fortsatt att neka, och nu i nutid så fortsätter han att neka. Konrad börjar då rota lite i det här fallet igen. Han tror ju egentligen att det är den huvudmisstänkte, men det börjar komma in nu när de har en kropp, och så börjar han ju ändå ifrågasätta. Under tiden som själva undersökningen pågår så får vi följa med Konrad i hans liv som han funderar över. Hans fru har nyligen gått bort i cancer. Han kommer från en ganska stökig bakgrund där hans far blev mördad. Så det är mycket sånt han liksom återvänder till och speglar i. Indridason är fantastisk på miljöbeskrivningar. Och det konstiga är att det är en ganska grå och dyster miljö med ganska mycket trasiga människor. Men ändå blir man lite sugen på att åka till Island och bege sig ut. Det gör han sitt jobb ju. Han gör verkligen sitt jobb. Jag är fascinerad själv vad det är som lockar. Indridasons böcker är ganska så här, det låter kanske tråkigt, men de är lite småputtriga och eftertänksamma. Men jag tycker jättemycket om dem. Den sista boken jag skulle vilja tipsa om är En kärlekshandling av Jeffrey Eugenides. Förvånansvärt nog utspelar han sig på 80-talet i USA. Det handlar om Madeleine som precis ska ta examen från college. Hon studerar engelsk litteratur och har blivit ganska så inne på hur man konstruerar en kärleksberättelse. Både i text men kanske även i verkliga livet. Kanske lite väl mycket har hon läst in sig på det. Men sen så träffar hon två stycken män som ska komma och bli väldigt, eller pojkar, som ska komma och bli väldigt betydelsefulla i hennes liv. Den ena är den väldigt karismatiska Leonard. Han tar henne med storm liksom. Ganska oberäknelig dock, man vet aldrig riktigt var man har honom. Och sen så å andra sidan så har vi då Mitchell som är hennes kompis och som är hopplöst förälskad i henne, men hon känner inte riktigt samma känslor gentemot honom. Klassisk situation.
det som är så fantastiskt i den här boken också är att man får en sån känsla av hur det var på den här tiden i USA. När jag började läsa den här så trodde jag faktiskt inte att den skulle vara så himla intressant. Men den är så pass spännande, för man får då följa Madeleine och hennes relation med de här två männen samtidigt som hon försöker bli vuxen, komma ut i vuxenlivet och kanske skaffa sig en karriär. Min sista bok som jag ska tipsa om hamnar ju också under spänning, men det är ingen deckare utan det är en biografi. Och det är ju biografin de som skapade, kan man säga, den svenska kriminalromanen som vi känner den idag, kanske polisromanen. Mm. Och den heter Boken om Beck och Sjöwall Wahlöö och tiden som for och är skriven av Johan Erlandsson. Den har kommit nu i år. Och den berättar om Maj Sjöwall och Per Wahlöö, om deras uppväxter, ideologier, hur de träffades och deras kärlek och skrivande. Det jobbar sig liksom framåt i tiden. Maj Sjöwall är med i intervjuer, för hon hann träffa henne och intervjua henne innan hon gick bort. Och det är även många andra personer som intervjuas. Det är vänner, förlagspersoner, familjemedlemmar och skådespelare från filmerna. Och det var inte så att jag trodde att de här människorna var några liksom Guds bästa barn. Men den är stundtals lite dyster, för att de verkar ha varit lite trasiga. Det är väldigt mycket alkohol, det är ingen vidare ordning, det är våld i relationen. Och de verkar inte ha tagit hand om sina barn särskilt väl, vilket också Maj Sjöwall reflekterar över. Så man blir lite så, jaha, det här var lite tråkigt. Och sen är det ju fruktansvärt sorgligt med Per Wahlöös sjukdom. Han dog ju när han bara var 48 år. Men det är väldigt intressant att läsa om bakgrunden till böckerna, att läsa hur karaktärer växte fram, hur de arbetade fram böckerna. Lite kring hur de ser på filmerna. Jag blev väldigt nöjd för att hon berättade, Maj Sjöwall berättade att hon föredrog att se Rolf Lassgård i rollen som Gunnar Larsson, vilket jag ju hävdar bestämt är den enda sanna Gunnar Larsson. Nej, men väldigt intressant, och också med den tiden när de verkade så får man ju in, de kände ju många liksom kulturpersonligheter och, så det är jag tror det kan vara mycket igenkänning och glada minnen om man själv levde under den tiden. Tack för att ni ville lyssna på oss. Hoppas att ni har hittat några godbitar bland de tipsen vi har här. Mm. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej då. Hej då.